Italien och nummer 9 Hans Holmqvist, Hammarby. Anfallare nummer 10 Johnny Ekström, Empoli i Italien, och nummer 11 Lennart Nilsson, IFK Göteborg, som alltså har 5 man med. Förbundskapten är Olle Nordin där till höger och hans assistent Kent Karlsson till vänster. Läkaren Lasse Pettersson ser det också. Italien ställer upp med Walter Senga från Inter i mål. I backlinjen nummer 2 Giuseppe Bergomi är också Inter. Nummer 5 Riccardo Ferri likadant. Nummer 6 Roberto Tricella från Verona. Och nummer 3 vänsterbacken Giovanni Francini från Torino. På mittfältet nummer 4 Fernando Di Napoli. Nummer 7 Roberto Mancini från Napoli. Är mycket riktigt från Napoli numera. Mancini är från Sampdoria. Nummer 8 Giuseppe Giannini, Roma. Nummer 10 Giuseppe Dosena, Torino. I anfallet nummer 9 den berömde Alessandro Altobelli, Inter. Och nummer 11 Gianluca Vialli, Sampdoria. Inter har alltså flest spelare med. 4 stycken, Torino och Sampdoria har 2 var. Domare är västtysken Dieter Pauli, linjemännen självfallet också västtyska. Lagen byter sida efter lottdragningen, vilket betyder att vi kommer att ha Sverige i utgångsläget vänster och italienarna till höger. Här är den italienska bänken med den nya förbundskaptenen Vicini längst till vänster. Azelio Vicini. Som aktiv har varit med och spelat mot åtskilliga svenskar i Italien. Han nämner bland andra Nordahl, Lidholm och Nackaskolor. Ställningen i gruppen inför den här matchen är den att Italien på 4 matcher har maximal poäng 8. Sverige har tagit 7. Italien har alltså 1 poäng mer och 1 mål bättre i målskillnad. Och detta måste vi nu vända på via seger ikväll. Schweiz och Portugal ska knappast kunna påverka första och andra platsen i sluttabellen. Möjligen kan de påverka genom att spela bra i fortsättningen. Det inbördes förhållandet mellan Sverige och Italien. Det är många frågetecken inför den här matchen. Många saker man är nyfiken på. Italien har hållit nollan. 5 landskamper i följd. Det är 7,5 timmar. Ska Sverige spräcka nollan? Vi måste nästan göra det. Ska Sverige själv kunna hålla nollan? Thomas Ravelli gjorde det båda gångerna mot Italien 1983. Hur ska det fungera med Hammarby-spelarna på mittfältskanterna? Hur ska Lennart Nilsson och Johnny Ekström fungera som spjutspetsar? Att försvaret fungerar, det vet vi. Liksom det italienska försvaret. Och Fredriksson bra där, fläker sig Strömberg. Försöker spela igenom till Lennart Nilsson. Att möta anfall som kommer likadant hela tiden. Svenskarna ska försöka variera genom att spela korta bollar upp och långa bollar upp och höga bollar upp och utifrån kanterna och rakt bakifrån. Få dem lite osäkra. Och splittra upp det italienska försvaret. Och Holmqvist där mot 2 italienare som reder ut det här. Och så springer Vialli i mitten. Hur ser ni för? Vi ser 9:an i bildens mitt, Altobelli, lagkaptenen och målgöraren framför andra. Och där med bollen. Prytz som knuffar honom i ryggen. Många frisparkar i första minuten av alla mot Sverige som spelar mycket aggressivt. Det är en sak som Sverige måste göra. Spela aggressivt. Och ligga på och störa italienarna hela tiden så att inte de får plocka och ta fram sin eminenta bollbehandling. Så har Lennart Lipton Söderberg
fotbollstränaren som är min medhjälpare ikväll. Glenn Hussein, högerligen aktuell, proffsförhandlingar med England. Det är Tricella som hämtar bollen, libero, nummer 6, men som också spelar fel. Roland Nilsson. Ulf Eriksson ska kasta. Strömberg. Och sänka. Tidigare här är Dosena, en av speluppläggarna i laget. Janli bryts av Roland Nilsson och så är det bra jobbat av Ulf Eriksson. Rapp i fötterna. Den är sent från den här långa bollen. Det gäller att Strömberg och Prytz är bra igång i den här matchen. Att de verkligen får bollen rättvänd på motståndarens planhalva så att de kan sätta bägge topparna, Jonny och Lennart, i verkligt arbete så att de får jobb här i bak i försvaret hos italienarna. De är väldigt skickliga. Ni kanske redan har sett hur behändigt den var på lite undan. Blixtrande snabba att vricka sig loss i trånga situationer. Det är mycket sådana här direkta bollar. Här är lille Giannini från Roma som jobbar bakåt. Tricella och Terry. Han har haft en lösning på en trång situation. Ser det ut som. Det är utmärkt italienska fotbollsspelare i alla tider. Faktiskt en offensivare upptakt än man kunde räkna med från italienarnas sida. Ja, alla människor tror att den här matchen ska sluta 0-0. Men som Olle Nordin påpekar, italienarna har ju faktiskt ett ganska offensivt lag. Inte bara Altobelli och Vialli officiellt där fram, utan de har tre gamla forwards till i uppställningen. Nilsson mot Vialli. Strömberg slågade till Napoli, VM-spelaren. Fredriksson som gick hårt åt Mancini. Det har varit många närkampsdueller redan på den korta tiden som varit. Till Napoli. Till följd av Ekström. Bergomi. Giannini bakåt till Terry. Observera att italienarna inte passar tillbaka till målvakten i första taget utan försöker lösa uppgiften i backlinjen. Starta på nytt därifrån, inte från målvakten. Sverige och sin sida har ju börjat väldigt defensivt. Där en av topparna går på och där bägge inre mittfältarna backar ner. Och tar stort sett markering på de spelare som Hussein och Peter Larsson tar hand. Det var första målet tillbaka utifrån till målvakten. Offside på Mancini. Fin boll till Mancini just.
Det är farligt, Maltobelli i mitten. Peter Larsson emot. Giannini. Och så är det svenska försvaret samlat igen. Eriksson störtar fram på den här bollen. Sen tror han att Ekström ska stänga åt höger, men Ekström sprang bak fram och så blir det på italiensk boll. Offside. Så Francini, vänsterbacken, som också går på offensiven då och då. Visst är det högt tempo? Det är bra tempo, men det är ju så här att man spelar efter hur motståndarna agerar, och italienarna kan ju inte ställa sig ner på egen plan när inte svenskarna kommer upp. Det här är liksom inte den utgångsläge för matchen från Sveriges sida som skulle bli. Där får man ändra på ganska rappt. Det är ju så här att 0-0 i Italien, det är ju som vinst. Medan 0-0 för Sverige, då är det dålig fotboll, destruktiv fotboll, med italienarna tar ju det nästan som en seger, inte bara en så här viktig match utan huvudtaget. De har spelat 0-0 i sina senaste två matcher, kan vi säga. Västtyskland för en månad sedan drygt och Norge för en vecka sedan. De får bara inte förlora, det är det det gäller. Då får de smuts hemma. På Lennart Nilsson spelar Strömberg mot Lennart Nilsson i Ferry. Vilken Lennart Nilsson skickar dem kull, och då blir det frispark för Italien. Nu har det här igen. Lennart Nilssons kroff med höger armen mot Ferri. Tio minuter. Så prövar italienarna en långboll, och den var alldeles galen ju. Från Giannini. Som varit en av Sven-Göran Erikssons spelare i Roma, som Eriksson nu har lämnat. Hans nya klubb Fiorentina har ingen aktuell för landslaget som det är nu. Peter Larsson uppe för första gången. Prytz tillbaka till Larsson. Prytz igen. Svår boll för Lennart Nilsson. Hinner upp Eriksson. Ja, han har starta pikt. Här hade vi lite tryck. Ja, här följer en av innebackarna upp, Peter Larsson. Och då med en gång så blir man en man mer, så att säga. Och med lite mer kvalitet passningsspel, eller med lite tur, som den situationen var, så har vi kunnat vara igenom. Det gäller alltså att fylla på ordentligt och att störa dem högt upp. Det är en matchbild som italienarna älskar, att få plocka med bollen. För små ytor, och så kommer den lite längre, och svenskarna står en bra bit ifrån sina markeringar. Ostört, som här till exempel. Giannini har fått vara mycket loss. Dosena här. De två spelkontrollanterna, så att säga, i italienska laget, 8 och 10. Kommer Roland Nilsson. Lennart Nilsson, start av Giannini. Mancini. Och Eriksson. Bra gjort, mycket bra gjort. Och så nära att han hittat huvudet på Hasse Holmqvist, som kom störtande till vänster. Nu får Sverige istället sin första hörna, och matchens första hörna. Ulf Eriksson har ju börjat väldigt pikt. Bergomi som avvärjer den här nicken. Det kostar en hörna, som läggs av Ulf Eriksson för övrigt. Många svenskar framför mål. Ja, bollen är över när Strömberg fick tag i den andra gången. Tyvärr. Över linjen. En ny variant för att se i landslaget, att man spelar en kort hörna på det viset. Man brukar alltid försöka hitta Hussein.
Det var det felaktig inspark från Italiens sida. Dosena tog bollen in i straffområdet. Det får man inte göra. Han har lagt spela ut den. Hela Solna har varit fullt av folk hela eftermiddagen som vandrat mot fotbollsstadion. Det har varit en stämning trots det dåliga vädret på gatorna här som påminner om någonstans i utlandet. Förväntningarna är mycket stora inför matchen och stämningen är också hög i stadion. Vialli. Roland Nilsson. Och så är Altobelli där. Och honom vill vi inte se loss med målchans. Helst inte. Peter Larsson och Glenn Hussein känner ju till Altobelli sedan UEFA Cup omgången mot Inter där han spelar. Och klarade honom väldigt bra. Han fick inte utrymme för någonting. Vi får hoppas att det blir likadant idag. Ja väl, här kommer Peter Larsson just. Ekström kommer inte åt bollen. Studsar upp. Sena har varit mycket offensiv. Matchens första minuter blir lite mer defensiv nu på slutet. Här är inte offside markerar linjemannen. Och det är alldeles friläge. För Tricella, Iberon och domaren blåser straff. Ja men jag tycker att Sven, bollen är emellan. Tricella, Iberon har gått upp här. Är det inte bollen han spelar på målvakten? Det är ingen straff. Ravelle missar både boll och fot i så fall. Det visar reprisen. Han bara har chans att slänga sig. Och det är så illa att det har dömt straff för Italien efter 15 minuters spel. Och det är nummer 7 Mancini som ska lägga den av allt att döma. Roberto Mancini från Sampdoria, 22-åring, ungdomslandslagsspelare. Domaren har en golfboll i handen som någon har slängt. Och det är inte bra. Så kommer det mycket sånt så kan domaren avbryta det här. Det kan bli tråkigt för svensk fotboll. Den här situationen har vi varit med om i diverse internationella matcher. Ni kanske kommer ihåg när Göteborgskamraterna spelade mot det grekiska laget förra våren, exempelvis förra våren. Då var det ju så att Thomas Wernersson gjorde en liknande sak och spelaren föll över benet. Och det händer ganska ofta och domarna har börjat blåsa straff i allt högre grad. Man ska inte klandra domaren för det här. Bara för att han ser väl inte lika bra som vi får se till en repris på tv. Men som sagt, det är ju såklart att det inte är straff. Men den är ganska marginell i så fall. För hans ögon där han står, det ska jag tänka mig. Men det som du säger, det här ser vi allt för ofta. Det är ju så att om man fläker upp ett ben på det där viset för att spela bollen och spelaren som kommer springande fortsätter så måste han ramla över det benet. Och det är knappast att räkna som en fällning i traditionell mening. Men i alla fall, här kommer straffen. Mancini. När pappret är avlägsnat. Han är inte så lätt att göra mål på, Ravelli. Inte ens på en straff. Nej. Och inte på returen heller. Nu ska vi väl säga att Ravelli rörde sig rätt tidigt. Men eftersom straffen var som den var. Så tror jag att domaren kände på sig där lite. Att han var skyldig. Så att säga att ge Sverige en marginal här. Det är Ravelli och stolpen. Och så ut. Och så går returen över. Titta här. Det är en härlig räddning. Och det du nämner om att han går för tidigt. Det finns inte en straffspark som slås idag där inte målvakten går lite för tidigt. Så den regeln kan de ändra på. Ja, men nu är den inte ändrad riktigt. Okej. Okay. Vi får hoppas att det här blev en tändvätska.
för svenska laget som jag inte tycker har startat så bra den här matchen. Ja, och en liten orosbubbla i det italienska sinnet kanske. Jag fick Roland Nilsson en smäll. Och Sverige en frispark. Johnny Ekström, nej. Före Fichella, han som kom loss nyss och fick straffen. Långt inkast av Eriksson. Hussein uppe ska han vara. Och där är Strömberg. Chansar med volley ur dålig vinkel. Inkastet som Hussein förlänger och som det är meningen att han ska göra. Så blir det Strömberg som tar över. Tyvärr så är det mycket föremål som kastas in. Det kommer en flaska mot den italienska målvakten också. Och det är internationellt på det här viset, sådana här matcher, så är de inte alls främmande för att bryta matchen. Nej, det är väldigt känsligt det där. Nu har spiken Lars-Gunnar Björklund bett att publiken ska sluta med sånt. Ulf Eriksson. Och han lyckas med det mesta. Nu ska han lyckas göra mål också. Oj, oj, oj. Sträcka finter och kom loss på dem. Men målvakten var ute med ett ben också i sista momenten när han skulle försöka se på den tredje fräckisen, nämligen att vricka bollen förbi målvakten. På fotbollsspråk så kallar vi det för tunnlar. Offside. Det är drömmen för en forward att tunnla på en bra försvarsspelare och framförallt i en... Här har det varit första gången och där har det varit andra. Och tredje och sen är målvakten ute. Alldeles in på. Det finns inte utrymme för skott. Ja, det bekräftar bara att Ulf Eriksson har startat i enorm tid. Kommer han igen? Samma sekvens alltså. Det är nästan så han sett en tunnel på målvakten också. Mellan benen alltså. Ja, vi kan inte klaga på dramatiken den sista stunden i alla fall. Straffen. Som sen missades. Och så detta väldiga läge för Eriksson. Italienarna boll igen, de har liksom glömt det ett tag, men nu är de tillbaka. När Sverige stör de högt upp och sätter press på dem så att säga, så har de det svårt, italienska försvaret. Och det är alltså ingår i den svenska taktiken. Nu såg de lite oroliga minerna hos förbundskaptenen Vicini och hans medhjälpare som heter Brigenti. Johnny Ekström. Första gången han gör något riktigt bra. Det kan bli bättre. Nej. Men vi har mycket på gång nu. Han har fått riktigt slag på skottet. Tosena igen, han har mycket svenskt emot sig nu. Kastar själv. Giannini och Di Napoli. Giannini igen. Förskräckligt lika alla de här små mörka och lite långhåriga och tekniska
mittfältspelarna hos Italien. Den här får det Giannini. Mancini. Det är bra att Lennart Nilsson och Johnny Ekström kan hitta varandra också i ett passningsspel. Det ställer också till det för 3-1. Halva första halvleken har gått nu. Det är fortfarande 0-0. Italien-Sverige EM-kvalmatch av högsta prioritet. Nu har de börjat spela tillbaka till målvakten allt oftare. Vilket de inte gjorde i början. Då sökte de andra lösningarna när de var trängda. Ju längre matchen lider så kommer vi få se den fotbollen. Att de blir försiktigare och försiktigare. Gialli. Störs av Ulf Eriksson. Utbryts också. Och sena till Gialli med Peter Larsson och Trönberg. Lola Nilsson. Lola Nilsson. Fredriksson. Och det är 1-0 för Sverige. Varsjö. Nollan spräckt, det kan betyda hemskt mycket. Efter 8 timmars spel i landslaget får italienarna sin nolla bakåt spräckt. Understryker bara vad vi sa tidigare om att man fyller på bakifrån med en spelare som inte har markering på sig. De ser inte när han kommer, framförallt då en innerback. De kommer i centrum med barna kan välja vilken väg han vill. Och någon offside är det inte, för det har vi sett på reprisen. Vi... Nej, men italienarna försöker ju det. Att de, påpeka det. De försöker med allting i de här lägena. Peter Larsson har aldrig gjort mål i någon landskamp förut. Men det är ju desto mer välkommet att det kommer nu i denna mycket viktiga match. Och det ger det svenska laget ny arbetsinspiration. Titta på Lennart Nilsson nu. Ekström, Prytz är med. Holmqvist, Ekström kvar. Strömberg trångt. Holmqvist kommer ut ur situationen. Antobelli långt bak. Går med. Mancini störs av Holmqvist. Och Strömberg får göra så. Och Lindström är framme och Ekström. Svenskarna skördar stora framgångar i sin aggressivitet. De är starka där. De går inte på finte. De är kvar bakom spelaren och bara trycker på honom och så är bollen svensk. Publiken är på högtändning förstås. Som laget. Ulf Eriksson, Lennart Nilsson, Strömberg. På fort nu. Här är ett målgörare Peter Larsson på framryckning igen. Men det är ett bra skott, ett farligt studsande skott. Med skruv dessutom. Han lämnar mycket retur på det här, Senga. Nu jobbar vi också lite bättre på topp. Lämnar på Jonny. Hussein högt. Att då senare sprang och det gör han inte. Svenskarna har ju känt en väldig optimism inför den här matchen. Träningarna har ju varit jättefina till skillnad från Malta-matchen. Där var lite slitet folk som
som kom till den matchen. Nu har man fått allting tillbaks. Det behövs. Det är inte längre sedan än 5 år sedan Italien var världsmästare. Visst inte med det här laget, men i alla fall. Det är en världsnation i fotboll. I alla lägen. Och det var i VM-slutspelet för 1 år sedan. Men det gick så bra där. 4 man är kvar från det lag som spelade i Mexiko. Det är Bergomi, De Napoli, Altobelli och Vialli. Och Bergomi och Altobelli är också världsmästare kvar från laget 82 som var så starkt i Spanien. Det kommer Vialli och De Napoli. Bergomi, just de jag nämnde. VM-spelarna. Giannini som har ansetts vara ett löfte länge. Och Altobelli som får en frispark här. Fasta situationer vårdar de ömt i italienska landslag. Och inte minst det här landslaget med Altobelli har fått ut mycket av frisparkar och hörnor i närheten av motståndarnas straffområde. Det syns också att svenskan är lite bekymrad när de får frispark. Det finns inte en man utanför det svenska straffområdet. Det är Terry som skjuter. Och han får alltså genom skottet genom muren. Och då är Ravelli med. Det här är tur att han inte släpper mer retur än så. För 2 italienare störtade direkt. Men varför ska han släppa returer? En säker målvakt. Han har ju förresten ett italienskt efternamn och alla italienska journalister som kommer hit frågar varifrån i Italien han är, eller hans släkt egentligen var. Hans föräldrar kom via Österrike till Sverige. Larsson bryter, Strömberg, sen Rosena markerar Ulf Eriksson. Han får tydlig respekt för Ulf Eriksson, italienarna nu. Strömberg. Ulf Eriksson. Och det är fint lyft mot Johnny Ekström. Och det hänger också Holmqvist på chansen så att han tvingar fram en hörna. Kommer igen, Ulf Erikssons fina inlägg. Ekström där. Holmqvist stör italienaren Bergomi så att han gör ny hörna. Ni får vinna en nickduell där inne i straffområdet. Det brukar man inte få mot italienarna. Ulf Eriksson vid hörnan. Ser ni uppe nu. Det var Mancini. Jag har hört av italienska röster att det här laget ska vara starkare då än VM-laget 82. Men hittills tycker jag inte ser något spår av det direkt. Ja, de har bättre målvakt i varje fall. För Galli som stod i VM var det kan jag hålla med. Bedrövlig. Vialli. Och Dosena mot Roland Nilsson. Prytz. Roland Nilsson. Det ligger en italienare som ni ser där uppe i kanten. Mot en smäll, det är Francini. Och också... Det är Lennart Nilsson som ligger. Lennart Nilsson kolliderar ju med den italienaren som bröt här nu. Och ligger på ett annat ställe på planen. Så vi har ett brott. I spelet. Där får Lennart Nilsson sitt hugg. Francini tar sig för huvudet. Lennart Nilsson fått sparken på vaden. Du ser matchbilden hittills då.
Så det gånger Sverige kom in i italienska straffområdet så är det inte det kompakta italienska som man har sett genom åren. Utan man är sårbar både efter marken och huvudspelet. Och vi såg ju Ulf Erikssons bägge tunnlar som vi sa. Att hade han varit lika fräck som Peter Larsson så hade det stått 2-0. Att även dragit målvakten i det läget. Och de är sårbara verkligen. Lennart Nilsson är med igen. Okej, det var han som slog den här bollen. Ferry störs av Ulf Eriksson. Attobelli tillbaka. Det här tycker han om. Men han spelar lite för djärvt. Ulf Eriksson till Strömberg som görs knuffast. Bort. Dessutom får en tryckare i spark också av Di Napoli. Fritt. Det var ju en handskada förut. Strömberg som man. Han tog sig för handen igen. Här är det delade meningen om vad som ska hända, men domaren bestämmer för hörna till Sverige. 10 minuter kvar av första halvlek, Sverige leder 1-0 alltså. Och vi har tredje hörnan och den här gången ska Robert Prytz lägga den. Nu har vi även sett Glenn Hussein komma upp i själva spelet, inte bara på en fasta, men där är han ju nu också. Och får hoppas att det kommer en ganska lång boll in så att han får visa prov här. Han springer fram men det blir en lång boll bakåt till det är Holmqvist som nickar. Hasse Holmqvist, Hammarby, som kom in på extra plats i truppen. Det blev ordinarie i laget. Och det är ju inte den längsta spelaren på banan. Han får vinna en nickduell i sånt farligt område. Visserligen har han god spänst. Giannini har fått jobba väldigt hårt i första halvlek här. Tosena och Altobelli, Giannini igen. Altobelli. Han har gjort hälften av Italiens 20 landskampsmål det senaste året. Räknat från idag och ett år tillbaka. 10 mål alltså det senaste året. I landslaget. Det är mycket. Gianni bort till Bergomi. Giannini igen och Dosena. Det är de som ska ha bollen på mittfältet. Det ska bli något. Här är det svensk frispark. Sverige har alltså bakom sig i den här gruppen seger mot Schweiz här på Råsunda i höstas 2-0. Spelade vi OAU borta mot Portugal 1-1. Slog Malta borta med 5-0 och nyligen Malta hemma med 1-0. Och på det har vi 7 poäng. Medan Italien började hemma mot Schweiz och vann med 3-2. Slog Malta sen 2 gånger 5-0 och 2-0. Och så har Italien spelat borta mot Portugal och vunnit med 1-0 och det är på den matchen de ligger över mot oss så att säga och det är det som Sverige måste vända på idag och är på väg att göra. Och sen har Sverige och Italien i stort sett samma program kvar. Italienarna ska möta Schweiz borta och Portugal hemma. Sverige har tvärtom. Schweiz om 2 veckor borta. Sen i höst Portugal, innan Sverige och Italien möts på nytt. Det är helt och hållet mellan Sverige och Italien gruppen står. Robert Prytz. Hussein.
långt upp. För han fastnar på Vialli och då kommer Holmqvist istället med ett inlägg som inte är dåligt. Och det är Ekström som nickar. Eriksson. Antobelli, fin klack. Och tillbaka när Strömberg är där och petar undan. Ola Nilsson. Eriksson och Prytz. Giannini spelar på Mancini som allt mer har blivit en sorts högerytter. Man kan säga att de spelar med tre forwards nu i italienarna. Det är ju två olika spelsystem som möts. Sverige spelar ju 4-4-2 i zon som det heter. Man springer inte om varann för att förklara det ganska enkelt. Däremot italienarna spelar med en libero och två markerande spelare framför den här libron som spelar längst bak. Och de följer sina mannar. Så att Ferri, han följer Lennart Nilsson. Bergomi följer Johnny Ekström i spelet. Så det är två vitt skilda spelstilar. Holmqvist, vänster. Thysén. Det var italienarna rädda för Lennart Nilsson. 5 minuter kvar på klockan av halvleken, men kanske har domaren lagt till något för avbrottet vid straffsparken. Jag vet inte. Det får vi se. Eriksson, väldigt långt inkast på Hussein som då är avblåst för attack mot Ferri. Som bröt. Det var Ekström som halt slog sig undan och så det bröts. Fin boll på Lennart Nilsson. Sverige spelar väldigt riktigt nu. Man fyller på bra, man är aggressivt och framförallt så hittar man de bägge toppspelarna Lennart och Johnny. Längs linjen och över linjen innan Altobelli hinner. Skickliga på att balansera längs linjerna i italienarna. Både med bollen själva och med passningar. Rosundas plan är ganska ojämn. Jag undrar om inte studsar lite undan för mycket där för Lennart Nilsson exempelvis i skottet. Och för Antobelli här. Ola Nilsson. Sena, Antobelli, Giannini igen, Bergomi. Och lite Ficella fram mot Antobelli. Låst. Missar Hussein en sån där duell, då är det något oschysst med bilden. I det här fallet var det knuff i ryggen på honom. Strömberg. Prytz. Ekström. Måste Ferri räcka undan för att inte, vart som helst, för att inte Lennart Nilsson ska komma på nicken från Ekström. Här kommer Strömberg. Bollen är över kortlinjen. Skickar linjemannen och det är inspark för Italien. Vi ser det här igen. Och snurr på hörna. Santobelli och Hussein. 2-3
sen är det Husseins frispark. Altobello har inte kommit på någonting hur han ska ta sig förbi Glenn Husein. Jag tror inte han har lyckats med den omgång under de här matcherna mot Göteborg också. Det var skönt att man inte kom på något i fortsättningen heller. Sen i ryggen, får bollen bort. Och en frispark för Vialli. Elvan där. Det här är faktiskt ett ungt italienskt landslag. Det är det yngsta de har ställt upp med i en så viktig match någonsin. Medelåldern är 25 år och det kanske inte säger så mycket, men sju man, bara en idag. Vialli där. Håller alltså den gamla ungdomslandslagsåldern, 23 år och neråt. Det här gör han ju väldigt fint, Vialli. Är det inte härligt att se? Jo. Att våga en så svår och djärv sak i en så viktig match. Det är alltså ett ungt lag för att vara italienskt, och det är ungt lag överhuvudtaget för att vara ett landslag i Europamästerskapet. Det var Altobelli som är över 30. Centrallinjen håller lite högre ålder än de övriga. Giannini. Just den här Vialle som gjorde den här konstsparken, bicicleta som vi säger, han har faktiskt bara gjort ett mål i A-landslaget av 15 kamper. Men han gjorde ett dussin i ligan och anses vara en av framtidsmännen i italiensk fotboll. Han och Giannini, åttan där som sliter så mycket och har nämnt mycket. Ekström på bröstet. Holmqvist assisterar och Lennart Nilsson. Och tillbaka Ekström. Han aldrig slår till förrän det kommer spelare bakifrån och skjutsar undan bollen. Eriksson. Senga. Ja, här hade vi en historia till på gång. 1-0 leder Sverige med. Det kunde varit 0-1 också om straffsparken gått in, men vi har å andra sidan haft 3-4 sådana här genombrott i stil med Ekströms nu. Och då kan vi väl säga att den svenska ledningen är motiverad när vi nu går till halvtid. Jag tycker domaren har skött sig väldigt bra. Han har haft några svåra situationer att titta på, bland annat den här nu sista här. Där Johnny Ekström kommer, men faktiskt italienaren var före på bollen och petade bort den. Och att Johnny föll efteråt. Första halvlek blev alltså 47 minuter lång. Med anledning av diskussionerna kring straffsparken och de föremål som tyvärr kom in på planen då. Innan vi tar oss till TV-huset. Med 1-0 på fotbollsstadion tar vi oss till TV-huset för dagens sport. Över att deras försvarsspel ser högst mediokert ut idag, italienarna sen. Nu har ju också italienarna att tänka på att de måste spela anfallsspel, så det är möjligt att försvaret kan bli precis som det var i slutet av första halvlek ytterligare något. Där har ni målgöraren Peter Larsson. Sverige och Italien har mötts 15 gånger genom åren och Italien leder men i segrar, men bara med 6-4. 5 matcher slutat att vara gjorda. Och fram till före matchen hade italienarna 20 mål mot 19. Nu står det alltså 20-20. Och det har överhuvudtaget varit väldigt jämnt mellan de här nationerna genom åren. Ska vi se om italienarna kommer med något nytt inför andra halvlek. Nya spelare väl ännu. Vialli möter med Stig Fredriksson i ryggen. Där kommer Ferri. Och
målet tar samma väg som i första halvlek och så upp mot Altobelli, men över Altobelli finns ju Glenn Hussein. Strömberg och Lennart Nilsson och Strömberg igen, hjälp av Fredriksson. Alltså Holmqvist. Som varit mycket tilltagsen. Det är Fredriksson mot Bialli och så stöter Holmqvist till. Domaren får nog börjas upp med italienarnas, så vi kallar det fasoner. De tar alla chanser att få till sig en frispark överallt på banan nu. Det är de också experter på. Det Napoli kom från närmast anfallsposition. Jag undrar om inte han flyttar upp lite mera. I varje fall i början av halvleken här nu. Men italienarna måste försöka att återkomma en utjämning. Jo, här har vi den nya. Luigi De Agostini. Som spelar istället för sjuan Mancini. Prytz och Peter Larsson. Agostini är numera i Verona. Som därmed har fått en man till på plan. Francis Trichel. Verona vann mästerskapet för ett par år sedan. Helt överraskad. Donny Ekström, som också är något av italienare. Alltså Holmqvist. Och en tredje italienare, så att säga. Lennström. Där. Ulf Eriksson var det som bröt. Han har med så många. Lennart Nilsson tittade mera på motståndarna än på bollen. Brytz. Uppsamlade. Fin löpboll på Eriksson som har en härlig position. Och där ska vi ha hörna. Italien hade ingen hörna i första halvlek. Sverige hade tre. Det blir Holmqvist, Hasse, som lägger den här. Första svenska hörnan från höger. Låg Peter Larsson som har ett fruktansvärt skott när han kommer åt. Eriksson mot Vialli. Det är Napoli. Eriksson och Lennart Nilsson skjutit. Backen har varit mindre offensiv än vad han brukar vara i sitt klubblag och i landslaget. Men det beror väl på att Uffe Eriksson har pressat ner honom i laget. Dosena, lång vandring. Ferri. Vialli omkull, han brottas med Stig Fredriksson närmast. Han är väldigt kvick den här Vialli. Han går runt mycket bra. Armsug av Fredriksson, om man säger, för att tala brottningsspråk. Vialli mot Hussein. Och där har vi den första italienska hörnan.
snabbt. Igen Nattomelli. Peter Larsson. Och svensk frispark. Ja. Ändå lite mer offensiva tror jag italienarna i den här andra halvlekens öppning. Ja, jag tror inte att Sverige får backa ner, men jag tror inte att de gör det självmant, utan italienarnas spel under den här korta perioden som nu har varit andra halvlek har gjort att svenskarna blivit lite tillbakapressade. Och det är klart att nu har de 1-0 i baken så att säga, så att nu är tvungna att försöka någonting framåt, mer än vanligt då. Ekström till Prytz. Lite för svårt för Fredriksson. Han klarar det. Peter Larsson. Här rakt på Kjella. Strömberg. Hussein kommer upp. Bra gjort. Plats. Eriksson fram mot Ekström, men före finns alltså Tricella. Där är nio, det är Agostini. Igen. Så tar italienskt bollfrillande på mittfältet. Här är det offside på Altobelli. Då de trillar boll sinsemellan i förskräcklig massa passningar och vändningar. Och så kommer det en lång, lång boll i stil med den här. Den kan ju bli farlig. Svenska backlinjen är ju verkligen uppspelt. Det är ju under ett rent klubblag. Roberto Prytz. Di Agostini. Alltså ersatt en högerspelare som Mancini med typisk vänsterslickade som Di Agostini, och det är möjligt att de delvis har gjort det för att ge mera sysselsättning åt Ulf Eriksson, som de själva hade mycket besvär med italienarna i första halvlek. Och på högerkanten kom de inte fram. Tobelli petar bollen till Terry. Det kan också vara så att innerbackarna och svenska har satt sig som respekt att man försöker att gå runt på kanterna, att man ser det som en bättre väg att ta sig fram. Ja, det lyckades inte man tiden med på högerkanten. Men nu har de hållit bollen längre perioder och högre upp på planen i första halvlek. Svenska planen. Bra utav Roland Nilsson. Det är ju väsentligt att inte Altobelli kommer på sådana där bollar. Men han kan styra och nicka egentligen som han vill. Men han får i fred. Sverige kommer inte åt bollen nu. Giannini, Michella, Bergomi, Peter Larsson för Vialli. Olle Nordin är här nu och manar på att de ska upp. Men det är nog inte så lätt i det här läget att bara gå upp. Det finns att lämna till Prytz. Faller i passningsögonblicket och gör sig illa. Lätt attackerad.
trillar på och trillar bollen inbördes i backlinjen och så kommer den långa bollen då. Och då sticker Di Napoli som är mer offensiv nu som sagt än i första halvlek. Mycket mer offensiv. Dialli tappar bollen över linjen. Hans Holmqvist. Giannini, fortfarande full arbetskapacitet. Bergomi. Giannini igen. Kan väl då sena lite. Och Eriksson och Prytz i samarbete. Här är Eriksson. Och det är Ekström och det är vinkat offside på Ekström. Ulf Eriksson, han lyckas med allt idag. Jaha. Han rider och vänder och han knackar. Han skulle kanske in framför mål. Också. Strömberg och Prytz jobbar duktigt men har inte haft någon riktig lycka med. Så det har de inte heller haft i sina respektive klubblag. De har verkat i två dåliga klubblag som haft en mycket slitig och tråkig säsong. Och det avspeglar ju säsongen. Men de gör faktiskt ett väldigt bra jobb. Ja, de arbetar oerhört. Och det kommer de nog få göra en halvtimme till. Ekström, smart. Och ett fint inlägg också av Holmqvist uppe. Och Lennart Nilsson är där. Och målvakten sänka två gånger. Lennart Nilsson i bild. Det är hans skott som sänkar boxar där. Eller räddar med fötterna där och sen tar retur på från den egna försvararen. Snart en timme spelar mellan Sverige och Italien. Det står 1-0 för Sverige. Springer på kanten här framme. Håller förbi honom. På honom, sen förbi honom igen. Snabbt italiensk spel. Till Napoli. Och Nilsson igen, bra på huvudet. Tappar Eriksson bollen. Tobelli. Giannini. Det är vinkat offside samtidigt som Ulf Eriksson bryter med Nick. Det gäller ju för de bägge inre mittfältarna, Prytz, Strömberg och de bägge två toppforwardsna, Ekström och Nilsson, att verkligen störa motståndarna. De bygger upp mycket i mitten av banan och att de jobbar kopiöst på sina motspelare. Det är faktiskt en nyckel till fortsatt framgång för Sverige nu också. Inte låta dem få dominera italienarna här. Han har gjort det stundtals här nu i andra halvlek. Giannini där har ju bollen förskräcklig nu. Alltid var ledig. Michella. Störs av Ekström. Slår bakåt. Terry. För sena. Här är Eriksson. Så när Lennart Nilsson. Peter Larsson som sprött. Senga har ni där. Valter. Målvakten från Inter. Jalli. Det är som där. Di Napoli får bollen med sig.
Lennart Nilsson jagar ensam mot flera italienare. Kommer till Kjella Liberon. Det är stopp. Sjätte halvlek mot Italien. Fem föregående har han hållit nollan. Två gånger 1983. Två matcher 1983. Och så en halvmatch drygt idag. Det är ett gott tecken, tror jag. Ja, det tror jag. Lennart Nilsson. Johnny Ekström. Och det är Frytz. Och sen är det Holmqvist. Holmqvist fick tyvärr inte till skottet riktigt där. Italienarna hann emellan. Och styr det här till hörna. Ja, när Sverige kom upp så är det klart vassare situationer. Det är nästan en halv målchans varje gång vi kommer in i straffområdet. Hörnan för låg igen. Frytz hämtar. Svensk frispark, fullt riktigt. Han har armbåge på mot Peter Larsson. Så vill domaren mäta ut ett rejält avstånd den här gången. Italienarna har stått lite nära ett par gånger. Frisparken kommer här. Holmqvist. Frytz. Och Felixson når inte Lennart Nilsson. Stämpling. Halvleken börjar se ut som den första. Ja. Där Sverige hade lite svårt i början och även den här halvleken nu. Nu börjar vi att ta över igen, tycker jag. Det var viktigt att italienarna inte fick utdelning på sin relativa press här. Lennart Nilsson ett något underligt skott. Men som sagt, det är i alla fall så nu att Sverige har börjat få lite press på Italien igen. Får tjäna på bollen mera, det var ju tomt med det ett tag. Om precis två veckor förestår det nästa som händer i den här gruppen, nämligen Sveriges bortamatch i Schweiz. Skulle vi vinna idag, det blir plötsligt en Schweiz-match som är ungefär lika viktig. Frytz kom inte förbi italienarna som täckte där. Det var Tricella som stängde vägen för honom också. Såg vad Frytz tänkte sticka och det satte ut en axel. Frisparken är på motstånds planhalva, så är det just de här spelarna som figurerar runt bollen. I Napoli var det som räddade ut det här. Dossena uppe. Belli tar tillbaka bollen från Peter Larsson. Så får han den där. Belli. Och det är italiensk hörna igen. Vi ska inte spela med någon övermod. Och dribbla
när vi inte brukar göra det annars. Diagostini. I lägen som motståndaren vill låta ta bollen. Det spelar lika enkelt som förut. Det som har skördat så bra framgång. Det blir kallt, tycker nästan många bland åskådarna. Det är kallt, det har varit kallt i flera dagar här. Och regnigt dessutom förut. Det är fuktigt i luften. Lavelli är glad för att få röra på sig och det var också Senga i det andra målet. Ja, då skulle det kännas lugnare med ett mål till. Även om vårt försvarsspel ju hittills varit så fast att det verkar ganska lugnt ändå. Det har varit bud på. Strömberg undan. Giannini. Sena för första gången över på högerkanten på länge. Och hittar Di Napoli. Och han går outside på Vialli när Di Napoli nickar till honom. Inget oävet italienskt anfall här. Halva andra halvlek har nu gått. Sverige leder fortfarande med det 1-0 som Peter Larsson gjorde i 25:e minuten av första halvlek. Östlund Strömberg och Robert Prytz gör ett oerhört arbete. De lyckas också med brytningar och även med drivningar och jobbar kopiöst. Hussein förlänger, minst att få bollen på handen tror jag. I den trängda situationen här jobbar Prytz mot Diagostini. Hjälp av Ulf Eriksson. Som inhöstar hörna. Som återigen läggs av Hasse Holmqvist borta från höger. Nu ska vi se om man får bättre höjd på den. Ja, höjd är det på den, men det är blåst. För någonting på mållinjen tidigare. Så du vad det var? Nej, det är väl något knuff. Vi har ju svenska som kan italienska som är där inne. Vi har ju både Strömberg och vi har Jonny Ekström. Så det pratas vid italienska kan jag tänka mig. Hörna nu då, Holmqvist. Bra höjd igen. Sen Ekström upp. Diagostino bakåt. Och då Sena. Nordin vandrar fram och tillbaka. Och det är nog inte bara kylan som gör att han gör det. Han är klart orolig. Den här matchen betyder så oerhört mycket. Det är så nästan nödvändigt att vi vinner. Och Ferri som får varning. Matchens första varning. Riccardo Ferri.
från Inter. Som haft mycket bekymmer med svenskar i år. Inter spelade ju två gånger mot IFK Göteborg. I Europa Cupen. Och 0-0 och 1-1. Eftersom Göteborg gjorde målet på bortaplan gick den vidare. Här är Alto Belli igång och vill ha ett ord med i laget också. Det vill han med varje avblåsning som italienarna får på sig, så vill han ha ett ord med i laget. Peter Larsson. Men visst är det skönt att se ett svenskt landslag som jagar 2-0 istället för att ligga och försvara sig. Ja visst. Rocco nu. Ola Nilsson. Kjella sätter igång. Fastnar i planen där. Bryts fram mot Ekström. David hörna till. Vi måste poängtera Glenn Strömmer än en gång. Han gör ju ett fantastiskt jobb ihop med Prytz. Men Strömmer, han har verkligen fått fart på ben. Jämför man bara för förra landskampen mot Malta så kan man inte tro att det är samma spelare. Nej, han kom ju hem och var som sagt oerhört sliten efter en trasig säsong i ett mycket dåligt Atalanta som åkte ur italienska ligan. Så det var ju allmän deppighet där. Men han har, liksom alla andra, tänt till under uppladdningen för den här matchen. Giannini. Och det är offside på Di Agostini. Den här samspelta backlinjen som är från IFK Göteborg, som sagt, de känner varandra utan och innan. De ställer, det är ingen som gör något feltramp mer, men de håller sin linje. Och då är det bara för den tyske linjemannen att vinka. Från slutet håller Thomas Lavelli nollan. Det är Fredrikssons boll på Lennart Nilsson, han inte skulle rädda, var ämnad för Ekström. Men vi ska försöka på nytt då. Peter Larsson rycker fram. Det är mycket skruv för att den ska stanna på plan den bollen och kunna tas av Ekström. Fredriksson och Peter Larsson riktigt säkra på vad som skulle hända. Hört på att gå ihop. Och Fredriksson får lämna ifrån sig en hörna. Alla italienarnas hörna har varit korta. Där är de farliga också. Ekström hjälper till att flytta undan situationen. Och så det är fritt fram för Uffe Eriksson och Peter Larsson på vänsterkanten ett tag. Peter Larsson når inte igenom med passningen. Lennart Nilsson. Då har vi en vänsterhörna. Det här är tvunget för toppforwards idag att ha kvicka vändningar, annars kommer man inte loss från sådana här starka försvar.
Han är tvungen att vara oerhört kvick och målskicklig i vändningen och få med sig verkligen boll. Lång, lång hörna. Glenn Hussein in. Där är Ekström och där är Nilsson igen sån här. Ja, det som du säger att när vi får in bollen i straffområdet så är det farligt varje gång. Ja, jag har inte sett ett så osäkert italienskt landslagsförsvar. Eller kan det vara att Sverige är väldigt skickliga? Ja, har blivit det. Titta på deras rad. De har hållit nollan mot Norge, det kan man i och för sig de flesta göra kanske. Västtyskland, Portugal, Malta, inte så svårt. Grekland, Frankrike hade de svårigheter med i VM och i VM var de inte bra. Har värmer upp. Han hade ju ena foten i laget, trodde man, före uttagningen. Och tog också av sig. Så vi får vänta någon på ett byte här. Naturligt är väl att Hasse Holmqvist ska ut, men inte för insatsen, för jag tycker han har skött sig väldigt bra. Nej, men det kan ju vara ett litet annorlunda moment för italienaren att få möta Limpar. Roland Nilsson, mycket starkt gjort. Eriksson. Där är hörna igen. Andreas Ravelli, just klar också. Vi har 9 hörnor mot 3, men bara 1-0 i mål. Om det nu kan sägas vara bara mot Italien. Förhåller sig de 1-0, då har Sverige vänt på ställningen i den här gruppen och har fördel. Den fördel som Italien haft fram till nu. På bytesfronten, tror jag. Nordin tar sig ett samtal med lagkapten Stig Fredriksson som väl ska vidarebefordra till den spelare som ska ut detta meddelande. Prytz, frispark. Strömberg skickar iväg en raket där. Raketen gick något över. Det är rätt att försöka. Man får inte så många skottchanser i dagens fotboll. Definitivt inte på den här nivån. På tillfället är så ska det försökas. Ravelli ska in först. Han har fått av sig alla overallerna. Det är många nu i kylan. Frispark för att Fredriksson krokade Vialli där. Spelare nummer 6 i svenska laget ska ut, det är Ulf Eriksson, och Andreas Ravelli ska in. Då tänker vi lite, börja tänka lite defensivt då, när det är 10 minuter kvar. Ravelli är ju en back som byts ut, alltså mot en forward. Bergomi, världsmästare 1982, i attack. Hörnan läggs av Giannini och den här gången finns det ingen man att spela en kort till, utan det blir en längre sak. Det är ju elegant försökt av Vialli igen. Den här saxparken. Han kanske har gjort sina mål på saxparken. På andra försöket. Ja, han har gjort något i ligan i alla fall, det vet jag. På det viset. Han
slog igenom för två år sedan när han avgjorde cupfinalen i Italien till Sampdoria. Skadade honom mycket sensationellt. Där kommer Ekström. Giannini som fortfarande plockar mycket med bollen. Då senare detsamma. Ferri. Gianni. Och Fredriksson. Peter Larsson lurar bakom också. Då senare får på sig Holmqvist. Michella skulle spela igenom, det var offside-vinkning, men Sverige får behålla bollen och spela. Fast frisparken blåser sig emot Lennart Nilsson. Italien har nu 8 minuter på sig att duka. Över spelet lite grann igen. Reifert för de bollen nu. Italienarna. Hussein och vantar allt till Belli. Ravelli. Ekström, bra gjort. Då håller bollen genom ett inkast. I det här läget behöver inte Sverige chansa någonting, utan de kan spela vårdat, försöka hålla bollen inom laget. Inte chansa med några allt för dumma saker. Bergomi ses om. Altobelli lämnar över till Giannini. Det var en omväg det. Dosena. Fredriksson. Stig Fredriksson. Planens mest internationella spelare förresten med 57 landskampen nu gör. Det är rätt att Stig att hålla bollen. Ja. Och komma med en vettig lugn passning. Det visade han att landskampssamtalet ibland kan vara bra att ha bakom sig. Var rutinerat. Giannini. Gianni. Dosena. Det är vinkat för offside igen och det är Altobelli det gäller den här gången. Jag betonar igen att spela väldigt skickligt. Imponerande att se. Den svenska försvarslinjen. Långt ut av Ravelli. Fem minuter kvar. 1-0 för Sverige. Det är italienarna som för bollen nu hela tiden. Ledningen. Vi måste ha seger i matchen för att behålla den stora chansen till gruppseger. Det är bara gruppsegran som går till EM-slutspelet i Tyskland, nämligen nästa år. Strömberg åt ner.
och se till att hålla tätt så att inte en utjämning kommer som en ren kalldusch här för oss. Det spelar så bra hela matchen. Men att Nilsson avblåst igen. För att hans flygleder spärrade vägen för italienaren. Lavelli. Andreas då. Och så rullar Nilsson undan. Johnny Ekström. Bra gjort. Nilsson finns med. Det var färdig också. Strömberg. Johnny Ekström ser sliten ut. Jag tycker han kan bytas ut här. Han orkar knappt jobba längre. Vi behöver 11 fräscha på banan. Han tog sig inte tillbaka över offside-läget efter det här anfallet. Men nu byter Limpar om. Det blir på bekostnad av Johnny Ekström återstår senare. Han ser väldigt sliten ut. 3 minuter kvar. Och möjligen någonting ytterligare tillagt av domaren. Annars måste vi ge ett högt betyg åt praktiskt taget alla i laget väl. Ja, det är, jag tycker det är perfekt spel. Det är ett lagarbete i främsta hand. Jag tycker det är härligt att se ett svenskt landslag. Kan föra detta spel mot en sådan nation. Vi ska inte känna oss underlägsna någon nation i världen idag tror jag. Utan att ta till överord. När segern sötma känns så här nära. Publiken på ståplats till vänster har varit elda på med rökbomber. Kanske ett sätt att fira den tänkta segern. Det är ju Dosena en förunderlig spark. Gerardelli chansen att hålla undan en stund till. 40 070 åskådare. Och nu när bollen är död så kommer Anders Limpar in istället för Glenn Strömberg. Det är väl nästan ett taktiskt byte för att få möjligen ytterligare någon tid att få. För stor praktisk betydelse kan du inte ha att få spela i 2 minuter kanske. Han får varma applåder. Han har gjort en jättematch. Strömberg ut, Limpar in. Där ser ni Vicini och Bregentini, de 2 italienska tränarna. Den nyinsatte Diagostini balanserade över linjen den här gången. Där vill jag bollen undan det egna straffområdet så mycket som möjligt nu. Tränarna spelar faktiskt tillbaka där konstigt nog. Satsar på en lång utspark av Stenga. Ja, återigen så har alltså, om man ser till Göteborgskamraternas matcher också, Hussein och Roland Nilsson. Och Peter Larsson tagit ner Altobelli växelvis. Han har försökt att gå mot alla 3 och inte lyckats mot någon. Och med Altobelli utanför spelet och chanserna så är ju detta italienska lag mycket måttligt. Han har inte varit förbi vettigt om man så säger en enda gång under de här 90 minuterna. Han var på väg en gång alldeles i början. Där blåser domaren av. Sverige har besegrat Italien med 1-0.